I konkurrens med dokumentärfilmare från hela världen så vann förra veckan göteborgaren Andreas Adde Larsson ett prestigefyllt italienskt sportfilmspris för sin skildring av damfotbollslaget Kopparbergs Göteborg FC. Svår ADHD med autistiska drag. Nej, jag är inte dum i huvudet. Thank you very much. Thank you. Thank you. Ja, jag fällde en liten tår där, men det var häftigt att stå där och inför så många. Visst, det här priset är hur grymt som helst. Så det är grymt. Adde Larsson har gjort filmen på Mediabyrån i Göteborg, som är en daglig verksamhet för personer med funktionsnedsättningar. Men det pågår en kamp inne i skallen på mig. Mellan kaos och tillfälliga fönster som öppnar sig mot friheten. Filmen handlar om dels om mitt liv, som speglar lite mina ögon. Och sen handlar det om Kopparbergs Göteborgs upp- och nedgång under säsongen 2019-2020, då, när de blev tvåa. I konkurrens med stora professionella dokumentärfilmare från hela världen så lyckades Adde Larsson och den lilla dagliga verksamheten i Göteborg att ta hem det prestigefulla priset på filmfestivalen Palladino d'Oro i Italien. Och Adde är tacksam för att kunna jobba med sina passioner, fotboll och film på Mediebyrån. Får man chansen, ta den. Alltså du liksom oavsett, men det beror på vad du har för personer runt omkring dig. Att personalen måste liksom inte bara se oss som funktionshindrade utan de måste se hela människan. Och så en titt på vädret.